Hallå där och välkommen till en ny analys. Den här gången tänkte jag skulle ta upp Research som kom en stark rapport här nu i slutet av förra veckan, närmast i fredags. Grafen ser ut på det där viset och vi hade då en lågpunkt här i februari, 22 februari på 40 kronor. Så fick vi en högre botten här i 10 maj då på 41 kronor, eller dubbelbotten skulle jag vilja kalla det för. Och så hade vi rapporten då som lyfte aktien ordentligt då i fredags med toppkurs på 61,70 som högst. Stängningskurs 61 då, och det gör att vi nu kan sikta upp till det här motståndet runt 66-67 kronor. Och drar vi ut en horisontell linje så hamnar det ungefär så där. Så att tvekan är logiskt vid den nivån, och sen får vi vänta ut ett genombrott av den här nivån, 67-nivån alltså. För att då sen i nästa steg kunna lägga på, ja, jag skulle vilja säga 27 kronor ungefär. Och då är vi uppe i de här trakterna där de gamla topparna från början av 2021 var. Så 90 kronor plus några kronor så ligger då motståndarna framöver. Men det här är ju inte en process som sker över en vecka, utan det tar ju sin tid. Så att någon gång fram i augusti skulle jag kunna, i slutet av senare delen av sommar, skulle jag kunna tänka att det är möjligt. Ingen given prognos, utan en möjlighet i det här läget. Och det som gör mig positiv långsiktigt, det är ju stokastikindikatorn på månadsbasis. Som vi ser här nere, här har det ju börjat att jäsa, att stiga. Och visst, det kan bli att det bryts efter vägen, men varför se spöken innan de har inträffat? För vi kommer ju att se om den här typen av signaler infinner sig under resans gång. Så att jag gillar att hålla en kursriktning, och den är just nu då positiv, och så länge det är innan vi får då negativa signaler. Och tittar vi på signaler, ja, det är ju väldigt lätt att hitta en signal i nästa vecka där ett motstånd kan testas. 23 mars har vi där, det är alltså 26 månader sedan dess. 22 februari har vi där, och på måndag har vi 23, kommande måndag 23 maj. Så att det är en viktig avstämningspunkt. Jag säger inte att det är en topp då, utan jag säger att det är en reaktionspunkt. Det bästa som kan hända är att aktien tvekar eller går ut i sidledes. Så att vi får en, i bästa fall en låg punkt i början av nästa vecka. För det innebär reaktion då att det vänder uppåt. Men det kan vi hinna kanske stämma av med en ny video i slutet av veckan. Jag kan inte lova det, men om tid finns så ska vi fixa det. Så med det så var det den korta uppdateringen jag ville göra.